Så va, det lät vi inte. Ska vi gå? Är det nu vi drar ner byxorna? Snart. Det är rätt många hundar som har gått och kollat. Ja, men det är ju för att de ligger väldigt synligt. På sätra ligger de ju mer... I backen ligger de. Ja, eller på utkant. Ja, precis. Det är inte mycket högre. Jag tänkte plocka upp det där bara. Vissa hamnar i. Var framme? Jag inte helt. Nej, han är inte framme. Du studsade till där nu står.
städa lite där bort den där grunden. Så vi väntar på Ulrika lite där. Så, du hittar. Ja. Ja. Varsågod. Det är lite om den andra. Ja. Fram ett steg du, Mona. Kan gå ända fram och så visar du honom. Ska jag backa? Ja, du kan prata där och så stryka lite där. Ja, så bra. Ja, så bra. Ja, då. Så. Då tar du bara av. Nej. Bara bra Mona, det är bra du med. Snabba reaktioner. För det går ju fort när man slänger upp benet. Även om man tycker man går och passar på det. Man hinner än. Beröm honom med. Nej, gå över du på andra sidan. Åh ja. Går du bara bortåt en sväng. Och kommer tillbaka.
Stannar du där, Mona? Tar du och går upp till gubben. Kan du gå fram? Tyckte du så kan jag komma bort efterpå. Kom så här. Tänk ut han. Äckel. Kan vi hjälpas åt med att komma upp? Och göra det. Och där var det teknik. Och där kommer han och lägger sig ner. Så. Ja. Oj, oj, oj. Jag går på honom. Jag går på honom. Bra! Ja, precis. Jag vill som du. Så går du ner och har det. Ja. Och så kan du vända den månaden och komma här upp. Ja. Bra, bra, bra. Finemang.
hette henne du kände först. Nej, det är jag sa till honom. Så kan vi stanna rätt. Och tinglade. Det är Ingela, va? Ja. Tog ju mig två träd bort. Ja, ja. Hej. Att det var bara en dame. Ja, fast det stod så på. Jag stod så bekymrad. Men, och när jag sen jobbade, alltså, jag kände att jag men alltså, kinden och ut. Ja, och den bara rörde sig och så försökte han, ja, han stod så här blå. Ja, jag sa då tar vi nästa fiske där han... jag kan ta en hand. Ska jag ta på den? Ja, ja, framme. Ja. Har den dammen det? Ja. Annika. Ja, men det kan vi göra då. Vi tar med hinkarna. Såg ni på nosa på? Ja, ja. Under vandet.